Men jag heter då Anna Reinsfeldt, jobbar på ett företag som heter Veidekke Entreprenad. Och där jobbar jag som ekonom, projektekonom. Och jag har jobbat där sedan september 2016. Alltså det bästa med mitt yrke är att få jobba nära projekten. Vara en del av allt och jobba nära alla. Vi har så otroligt mycket kunniga människor i branschen. Det är väldigt omväxlande och lärorikt. Ja, men när det gäller jämställdhet och mångfald så tycker jag att vi är en bra bit på vägen. Det börjar komma mer och mer kvinnor i branschen. Jätteroligt. Jag ser att utvecklingen går framåt och det känns väldigt hoppfullt. Ja, men till alla unga som funderar på byggbranschen så vill jag verkligen rekommendera det, och jag tror att det finns så mycket att lära. Det finns en otrolig värld ute i byggindustrin. Jag försöker skapa intresse för prognoser och ekonomi genom att vara positiv, lyhörd, engagerad. Och sen tycker jag det är jätteviktigt att möta människan där de är. Vi har alla olika bakgrund när det gäller ekonomi och olika kunskaper. Att möta alla där de är i sin resa framåt. Ja, men att få det här priset och den här utmärkelsen känns ju jätteroligt. Och det känns som att det kanske ändå är att det man gör skapar ringar på vattnet och ett mervärde som jag inte riktigt har